Nästa. En kvadrat ABC, D är ritad i ett koordinatsystem. Alla hörnen har positiva koordinater. Och A är 1 och 2. Titta där, där är punkten. Vi ska ta punkt bara. 1 och 2, där. B är ju 1 och 5. Så. Vilka koordinater har C och D? Och det ska vara alla positiva. Så om det där. Så det. Vi har ju tre emellan. Så det måste vara den. Och den. Okej. Okay. Så koordinaten på C är ju 4 och 5. Och för D är 4 och 2. Därför att det ska vara en kvadrat, jag säger den. Så det ska vara. Alla hörnen har positiva koordinater. Så vi kan inte gå i det här hållet. Där. Det går inte. En kvadrat har den här mellan A och B. Det var ju tre längdenheter mellan dem. Så alla måste vara tre längdenheter mellan B och C. Och C och D och sen A och D också.